Ja, det pågår ju för fullt utdelning av Nobelpriser. Idag är det kemi, i morgon är det i litteratur. Och den som har sett till att vi har detta pris år efter år det är Alfred Nobel. Och Nu finns han i den gåtfulla Alfred, hans värld och hans pris i en bok som Ingrid Carlberg har skrivit. En riktig tegelsten är det. <laughs> och du har verkligen grävt och hittat sånt som har varit hittills okänt. Ja, det får man nog säga. Vad, vad har förvånat dig mest kring den gåtfulla Alfred? Det är ju så mycket i hela så berättelsen kring honom, alltså hans dramatiska liv och så. Där. Men om jag ska liksom verkligen fundera, så är det nog hans person. Mm. Så att, jag hade väl som så många andra bara det här stenansiktet från Nobelprisutdelningarna liksom framför mig. lite. Att, att jag, det var inte där jag trodde jag skulle hitta guldet i boken. Liksom. men han, han överraskade. Alltså, jag tyckte man bakom det här kunde gräva fram en, en sårbar, emotionell person med ja, lite skakig självkänsla, dessutom, som mm. alltså, hanterar det på lite olika sätt. Och... Han växer, ja, fascinerande. Han växer, han växer upp i Ryssland. och Där finns ju familjen och pappa som är den som håller på med det som sen skulle bli förknippat med honom. Sprängämnen, ja. <hör> Och Sen flyttar de till Sverige. och Familjen är väldigt involverad i verksamheten. Och lillebror är ju en av dem som dör ja, visst. vid ett sprängattentat. Det, det, en... det känns, ju när man läser boken, som att det påverkar dem nästan hela livet. Ja, definitivt. Alltså det är en extremt tragisk olycka som ju Alfred i någon mening har ett ansvar för. Eh, därför att de experimenterar med nitroglycerin på liksom, gårdsplanen mm. på Heleneborg på Söder i Stockholm. Och, eh, och de var ju omedvetna om hur farligt det var förstås. Eh, och, och den här dagen när explosionen inträffade då stod ju hans lillebror i laboratoriet och experimenterade och laboratoriet sprängde i luften. Mm. Eh, Alfred hade väl fick ju hantera det där, helt enkelt. De fick ju enormt mycket kritik i tidningarna och försökte skylla på lillebror, så där, att han hade hanterat nitroglycerin är farligt. Men det där bar han ju med sig förstås mm. hela livet. Och det var väl en del av den här fasaden liksom, som, som också fanns hos honom. För, för sen är det ju också det man fascineras av. Är, jag blev också fascinerad av personen, Alfred Nobel. För att han, träffar ju, han söker hela tiden kärleken. Han längtade efter att få hitta en kvinna som var inte vem som helst utan ganska jämlik honom han var tidig. Mm. Feminist. Ja, det tycker jag. Det är faktiskt så jag ser honom ja. också. Alltså att han, jag har romantiken i honom. Jag sa att han var em emotionell. Men han, han skriver kärleksdikter och poesi mm. från tidiga år. Drömmer och har om att bli författare? Drömmer väldigt mycket om att bli författare. Han skriver för skrivbordslådan hela livet. Och I de här tidiga dikterna så framställer han sin idealkvinna, som är precis som du säger. Det ska vara någon som ser hans själ, Det ska inte bara vara ett vackert ansikte. Och det där... Ja, han var väl nära att egentligen träffa rätt där vid ett tillfälle i alla fall. Är det Berta du tänker på? Då tänker jag på Berta, Berta ja. von Stuttner, ska så. Von Suttner. Suttner ja. ska man säga. Vem var hon då? Ja, det var ju så. Han satte in en annons. Mm. Och där är en liten... Där driver jag en tes i min bok. Mm. Uh, Berta von Suttner sa att det bara var en platsannons hon, sör, hon svarade på. Men jag tror att den... är ganska säker på att den annonsen hade andra inslag av många skäl som kan utveckla er i boken. Men... Uh, hon var ju en, i allra högsta grad intellektuell. Hon hade ju problem att hitta en man i, i 1870-talets vin för att hon var, läste för mycket böcker. Hon tyckte hon var för begåvad. Mm. Eh, men hon svarade på den här annonsen. Hon skulle ju bli fredsrörelsens, en pionjär inom fredsrörelsen och en berömd österrikisk hon författare. Hon har en stor betydelse, när det ja, gäller ja. Prisen, men inte minst fredspriset. En världsförbättrare. Väldigt stor betydelse. Det var ju Hon som planterade hela som freds, sina fredsfilosofier mm. hos Alfred. Alfred beundrade henne gränslöst, mm. vilket man ser i hans brev. Och dyrkar hennes böcker. Och mm. hennes men, men det blev utsinner. inte de. För att... Då försökte han med nästan hennes motsats, Sofia, Sofie Hess. Sofia, ja, verkligen. Ja. En, 18 år yngre kvinna som han träffade året efter. Bertha mm. von Suttner hade så alltså, gett honom lite på båten. Då. Eh, och den här kvinnan, man får ju... Det, det börjar med en förälskelse. Det, det tycker mm. jag är ganska tydligt. Men, och Sen strävar han liksom efter att hon ska bli den här som han drömmer om. Eh, man kan hitta små blad i Riksarkivet med liksom svensk grammatik och räkneövningar. Alfred undervisar mm. Sofie, eh, men hon blir ju inte riktigt det. Hon är ju inte My fair lady, tänker man. Ja, väldigt mycket My <laughs> fair lady. <där. laughs> Nej, hon blir inte det. Men, men det som ändå väldigt blir... Tvärtom, jag tror. Det blir tvärtom. Ja. Men det som blir är ju tankar som framför allt Berta planterade i honom ja. och som han bär med sig. Och Du har ju hittat brev, du har sagt att det är guldgruvor som ja. bara öppnar sig som man ju får ta del av i den här boken. Och Sen måste man ju... Titta på slutet av hans liv, när han så småningom dör så är det ju många släktingar som hoppas, för det har redan ja. blivit mycket pengar. Ja, han är ju känd. Han är ja. en av Europas mest förmögna personer ja. Han får ju tigga brev i massor varje mm. dag. När han dör då, så, och det, hans testamente blir känt, så, så blir det ju en chock. Mm. Det blir en positiv chock i medierna, mm. för att det är så ett så fantastiskt stort pris. Så det är värdkänt från början. Mm. Och, och där det, ser vi faktiskt det ja, eh, handskrivet här. Eh, och jag, jag undertecknad ja. Alfred Bernhard Nobel, förklarar härmed efter moget betänkande... De sprang skrivet. ju där i San Remos, och försökte hitta testamentet. Och sen blev det, stor, det är klart att det låg i Stockholm. Och, eh, att han hade testamenterat nio tiondelar av sin förmögenhet till ett pris, eller egentligen fem priser, ja. då. det var ju någonting som... Man hade svårt att, att hantera. Mm. helt enkelt. Mm. Så Det blev ju en där som är enormt dramatisk eh, mellan då, de, de som var satta att förvalta testamentet och släkten. Mm. Och den innehåller De smugglade ju ut hans förmögenhet från Paris beväpnade med pistoler i liksom, vagnar genom stan. Ja, intressant. Men, men det är ju ändå absolut det som vi, kommer, som vi ser nu varje dag. Ja. Hans testamente som delas ut, kan man säga. Mm. Ja, till... det är det. hans vilja, sista vilja som förverkligas år efter år efter mm. år. Efter år. Du, de här priserna som, det, det är ju någonstans en sammansatt bild av honom. Det är litteraturpriset, ja. som ju var en av hans drömmar att bli författare och freden det var väl Berta som planterade. Honom. Men sen är det vetenskap också. Mm. verkligen. Och det var ju, om Man får se honom som en, hans andra dröm. Han hade ju en ambition och en vilja att själv bidra till mänsklighetens nytta. Mm. Med, han var inte vetenskapsman, men han hade mycket idéer. Och, och han bidrog med pengar och han försökte själv komma på briljanta vetenskapliga idéer som andra kunde genomföra, blodtransfusion och ja, det, var det ena med sjunde. Men Så att testamentet blir på något sätt nästa steg. Mm. Alltså, jag, gjorde, jag, jag kom inte ända fram, jag fick inte förverkliga mina drömmar här. men nu lämnar jag över det här till eftervärlden. Och han ville se till... Prisets storlek var jätteviktigt. För att Med en jättestor prissumma så kan människor arbeta bara för mänsklighetens nytta. Då behöver de inte snegla på, och liksom få mm. pengarna att gå ihop. Hade han gillat det här, tror du, som vi ser nu på bilderna här? Festen? I början tänkte jag att han hade aldrig gillat det här överdådet. Men sen när man börjar se hur han själv levde... Alltså han, han var ju väldigt anspråkslös, ja. men han inredde sitt hus på bästa sätt. Jag menar, han var intresserad av inredning och, och anlitade Paris bästa inredare, vassaste inredare för ganska stora belopp. Och när han bjöd folk på middag, ja, då var det ju, hade han ju vinkällaren full av det bästa marknaden kunde erbjuda. Och det var liksom importerade råvaror och, och riktigt hög nivå. Så jag tror nivån på Nobelmiddagen, Nobel, Nobel den, den hade han nog gillat. Men han hade inte gillat att stå i fokus. Han hade inte gillat att, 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 att sitta där. Nej, nej. Han, nej. han föredrog mindre sällskap, än mitt intryck. Men du var han en. Lite blyg sådana. Ja, men var han var Det är så mycket olyckliga kärlekar. Ja. Han längtade Bakslång. efter familj. Barn och bakslag. Kan du ändå i materialet hitta stunder av lycka? Ja! Alltså jag tycker man blir varm där de sista åren. Alltså när han, han har åkt på sina bakslag, men nu har han börjat förverkliga sina drömmar ändå de, de sista åren när han stöttar de här, de här vetenskapliga projekten och, och han får en nära relation till sina brors barn. Mm som ju blir liksom det, nästan det närmaste han kommer ett familjeliv. Och De besöker honom och klär hans julgran och ger honom inslagna julklappar och lite bus. Och där. Och man märker i breven att det är en ganska varm, humoristisk ton mellan dem. som är underbar att se. Men inte ens de får ärva. Jo, de får ju de får och Det blir ju en uppgörelse med ja. testamentsförvaltarna som de är nöjda med. Mm. Och det ska man ju veta, de vill ju inte ställa in Nobelpriset. Nej. De vill ju bara att det skulle vara lite mindre. <laughs> ja, vi alla i världen är glada för att han gjorde och skrev det där testamentet. Du har fått lysande recensioner. och får gratulera vilket mycket till dem. Mycket. Och det är du värd, verkligen. Det här är ett riktigt praktverk. Och mycket mer än vad jag trodde. Det är, inte så, det är inte bara fakta, utan det är mycket om det vi har pratat om. Tack för att du kom wow. hit. Ja, meningen, tack.